Får man komma in? Ja, ja. Klart man får komma in. Välkommen. Tack. Ja, visst. Lite. Här har vi grejer. Mm. Här har vi fyra stolar för besättningen. Ja. Vi har en navigatörsplats och en plats för den som kör. Här kör man med joystick. Och så har du gasreglagen här. Ett reglage för varje motor då. Det är ju en styrbordsmotor och en babordsmotor. Vad har du själv för båt? Jag har en liten styrpulpet. Men sen har jag kajaker också. Jag tycker om att paddla. Vad är största skillnaden från att köra den här och en kajak? Ja, det är storleken och att den har en motor. Ja. Ja. Och en vanlig båt alltså, en vanlig fritidsbåt. Ja, men det är ju storleken och manövrerbarheten. Den här är ju fantastisk att köra. Man får flytta i sidled och allt sånt. Så att... Bokpropeller såklart? Nej. Nej, just men det, man... det är ju jättedrift. Den effekten blir det i alla fall. Ja. Mm. Ja, Lima Juliet 6569. Ska man testa kanalen 01? Kanalen 01. Hur kan det låta när du använder liksom radion? Sweden Rescue, Rescue Leif Johansson på kanal 16. Ja, ungefär så. År 2020 fanns det drygt 860 000 fritidsbåtar i Sverige. Det är den där frihets- och naturupplevelsen som svenskarna värderar allra högst i båtlivet. Och då finns det många som kan råka ut för saker. Det kan bli 17 sekundmeter samtidigt som motorn lägger av. Man kan halka på en klippa eller få hjärtstillestånd ute till sjöss. Det är skönt att de finns, de 2400 frivilliga sjöräddarna över hela landet. Som här i Bohuslän där Anna Lenninger varit med sedan 2019. Jag är sjöräddare för att jag tycker om att vara på sjön och jag vill kunna hjälpa andra människor som på något sätt har hamnat i en situation de inte kan reda ut själva. Och jag vill vara del i en organisation som... helt bygger på frivillig verksamhet. I just Fjällbacka har Anna och kollegorna länge fått hålla till ombord på båten. Och i det här skjulet på 12 kvadratmeter. Men genom bidrag från både privatpersoner och företag kunde man här om året inviga ett betydligt större och modernare stationshus. De här fryser inte i, va? Nej, de fryser man inte i. Och de är också jättestora, så att har man stora fötter så passar de perfekt. Det är mycket utrustning. Ja, men vi har dräktvård, vax och talk. Vi har våra sökare, vi har isdubbar till vintern. Vi har våra övningsdockor för hjärt-lungräddning. Här finns flytoveråler. Sedan har vi våra sjöställ. Vi har våra flytvästar. Och sen har vi våra entimmarsdräkter som vi har alltid under vintern eller när det är mindre än 14 grader i vattnet. Sen här har vi ju... oj. Den här avdelningen fanns inte i den förra boden. Nej, det här fanns absolut inte. Och här hänger det saker på tork. Men här har vi ju det varmaste. Det är ju bastun. Är det den bästa utsikten i Bohuslän? Ja, möjligen. Bästa bastutsikten i Bohuslän. Så då ser vi våran 8 meters båt i den heter Rescue Berit i Gunnar Larsson-klassen. Får de alltid namn båtarna från de som har gett dem till er? Ja, de som har donerat mest pengar till båten får ju döpa dem. Ja. Och då fick den här namnet Berit. Här sitter ni? Här sitter vi ibland. Kanske mest på vintern. Sen har vi ju omklädningsrum och allt sånt. Men sen kommer vi in till... Nu har vi ju ganska mycket grejer här. För att vi håller ju på att samla in till våran basar. Så folk skänker saker som vi ska ha på auktionen och på loppisen. Tavlor och grejer. Tavlor är det. Det verkar bli en bra basar i år. Ja, det är det alltid. Vi samlar ju också pant för att få... Bränsle. Precis, både till drift och till båtar och underhåll och allting. Det är ju donationer och... bidrag. Vad vill du säga till en eventuell donator som ser den här filmen? Jag vill säga att vi gör ett arbete här på helt ideell basis. Och vi ställer upp dygnet runt året om. Och om det är någon som är engagerad men inte har möjlighet att vara här så får man gärna bidra med en peng istället. Det tar vi tacksamt emot.
Det är bra utsikt överallt. Det är jättefin utsikt. Där är Valen, va? Ja, precis. Vem är det som går där ute? Det är Viktor. Och det är ju våran 12-metersbåt i Victoria-klassen. Och den heter ju Rescue Leif Johansson. Är det också en donators namn? Ja, den gavs faktiskt i hans 60-årspresent, om jag inte minns fel. Tjena, Viktor! Den ljusskygge Viktor. Ja, det är här vi samlas före och efter uppdrag och när vi har möten, utbildningar och sådant. Sen har vi vår sambandscentral. Här är Madeleine och Lennart. Hej! Hej! Som sjöräddare jobbar man ideellt och har ett så kallat vanligt jobb. Anna till exempel driver te- och kaffehandel i Göteborgsregionen. I Fjällbacka lägger varje frivillig minst 600 timmar per år i jourberedskap. Och om larmet går måste man kunna komma in till stationen inom 15 minuter. Bor man längre bort får man sova över. Och här är någon som har lämnat en bok också. Det är ju alltid trevligt. Vad är det för bok? Invalido. Kvällslektyren. Ja, det hoppas vi ju inte. Men vi hoppas på en båttur, och det får vi. Med 12 meter långa Rescue Leif Johansson. Dubbla jetmotorer och maxfart 34 knop. Och visst har ni blåljus också, va? Absolut. Och sirener? Ja. Att köra båten kräver förstås utbildning, som en del har. Medan andra nöjer sig med att göra allt det andra. Fjällbacka har förresten tre båtar. Den stora Leif Johansson, den mindre Rescue Berit och den lika långa Rescue Astral. Och den sistnämnda ligger vid bryggan i Havstensund, norr om passagen Tjurpannan, som kan vara besvärlig även för sjöräddare. Under högsommaren kan det ju vara så att vi lämnar kaj på morgonen och inte kommer tillbaka förrän på kvällen. Och då får man ju be de som kanske har lägre prioritet att de ankrar upp och spelar kort och lyssnar på radio så länge tills vi kommer. Men vi kommer ju alltid, vi glömmer ju inte av någon. Man ser ju sådana medlemsstickers på vissa fritidsbåtar. Ja. Och då har man betalt någon slags avgift i sig. Precis, då är man medlem i Sjöräddningssällskapet. Att man kan ringa om man får trubbel. Om batteriet i motorn har laddat ur och man inte kommer vidare. Eller om man har fått något i propellen eller sådär, så kommer vi ut och hjälper till. Men om man inte har den här sticken, man får alltså ändå hjälp? Man får alltid hjälp. Speciellt i, gäller det sjöräddning, att det är fara för liv, så får man ju alltid hjälp. Och vi har ju också samarbetsavtal mellan norska sjöräddningen och svenska och danska och även finska sjöräddningen. Så att skulle man segla över på norskt vatten eller danskt vatten eller så hjälps vi åt. Är ni extra hjälpsamma till de som har stickers? Nej, fast jag skulle vilja säga jo. Är man inte medlem så uppmanar vi ju att man blir medlem. Man åker alltid ut minst två personer ombord. Här är kollegan Madeleine. Anna, något särskilt uppdrag hittills som du minns då? Men vi har ju en grundstötning på ett ganska välkänt grund här, lite norr över Björnåsen. Där stod ju en motorbåt uppe på grundet, så jag tror inte den nuddar vattnet någonstans. Och det är ju tufft, och där hade det ju varit barn ombord också. Och apropå barn. Sen har vi ju det allra viktigaste här. Det är våran mallar till barnen. För om det är barn som har varit med om något otrevligt så får de alltid en nalla utav oss. För att sluta i dur? Ja, för att det ska bli något annat minne än grundstötningen eller vad det kan ha varit. Smart. Får de en smakis också? Nej. Det är din. Ja. Om de skulle behöva det så får de det, men det är våra. Om man blir sugen på att bli sjöräddare nu då, vad säger du till dem? Kom och var med. Det är inga förkunskapskrav, mer än att du ska kunna simma 200 meter. Sen får man all utbildning ombord. Kul att snacka med dig, Anna. Ja, men detsamma. Simma lugnt.